kopplingen landsladdad. Successivt kommer ni höra hur fläkten börjar komma igång. Då kommer vi börja lyfta båten. Katamaran. Det är som en farkor runt så. Vad var effekten på detta, sa du? Detta är 180 kilowattimmar ungefär. 180 kilowattimmar. Det är den här stjärnan som har byggt det. Ja, eller hur? Mm.